Puustijärvi kom tassan emot mig, sa att han skulle vara vittne. Jag bad att Micke Sjöberg skulle föras till förhörsrum 2. Jag gick på toaletten, pudrade ansiktet, drog skarpa konturer runt munnen och målade ögonbrynen ilskna. Jag lovade mig själv en halv flaska Lafroy när jag kom hem. Är fallet avklarat nu? Frågade Puustijärvi när vi började gå mot förhörsrummet. Kanske, vi får se vad vi får ur honom. Micke väntade i förhörsrummet. Han reste sig för att hälsa som en skolpojke. Det såg ut som om han trätt en blek, oseende mask över ansiktet. Fastän han tog mig i hand mötte han inte min blick. Istället för soffan satte han sig vid bordet mitt emot min stol. Puustijärvi sjönk glatt ner i soffan. Vill du ha något att dricka? Kaffe? Te? Läsk? Frågade jag innan jag satte mig ner. Micke tackade nej. Han hade på sig samma gråa stickade tröja som när vi var ute och seglade, men han såg ut att frysa. Man sa det säkert till dig när du anhölls att du har rätt att ha ett målsägande biträde närvarande vid förhöret. Vill du kontakta någon? Vi kan skjuta på förhöret tills han eller hon hinner hit. Tack, men jag vill inte ha någon. Du har tagits in på förhör misstänkt för att ha dödat din styvbror Johan Merivara natten mellan den 4 och 5 oktober innevarande år. Tidigare har du nekat till att du är skyldig och påstått att du sov tills du hittade din brors kropp. Vill du ändra din redogörelse?